Clark Odert Olofsson, 75 år, född i Trollhättan. Han är Sveriges mest kända bankrånare. Dömdes redan som 19-åring till ett långt fängelsestraff. En mytomspunnen brottsling som klättrade över fängelsemurar och mutade fångvaktare. Alltid på rymmen. Ett liv han älskade mer än något annat. Överallt väntade kvinnor. Han är pappa till 6 barn med 4 olika mammor. Han hade alltid bra betyg och blev antagen till journalisthögskolan när han satt i fängelset. Han levde i symbios med pressen och under 2 decennier publicerades idolporträtt i media. Vi har 2 dagar nu hört att in i valvet befinner sig alltså rånaren, hans 4 gisslan och Clark Olofsson. Clark Olofsson blev synonym med Stockholmssyndromet i Norrmalmstorgsdramat, där gisslan tydde sig till Clark och fruktade polisen. Hans liv har nu blivit en populär Netflix-serie med Bill Skarsgård i huvudrollen. Mitt namn är Olofsson, Clark Olofsson. Och nu jävlar ska ni få höra mitt story. Clark Olofsson är en person som säger att han älskar frihet, men har suttit mer än halva sitt liv i fängelse för misshandel, bankrån, mordförsök och knarksmuggling. Sen 2018 är han en fri man. Men vem är Clark Olofsson i verkligheten? Omvittnat smart. Och varför valde han då ett liv i kriminalitet? Är det något han ångrar idag? Och hur ser han på sina brottsoffer? Välkommen hit, Clark Olofsson. Tackar så mycket. Som numera vill kallas för Olof, är det så? Nej, men det är alltså, det blir så. Om man kommer någonstans och någon ropar Clark, då vänder sig halva publiken och det är inte roligt. Nej. Du, får jag fråga en inledningsfråga som jag är lite nyfiken på vad du skulle svara. Vad är den största missuppfattningen om dig, skulle du säga? Det har jag aldrig tänkt på. Det finns så många olika missuppfattningar så att det är ingen idé att spekulera i. Om du skulle plocka någon? Jag vet inte. Eftersom du säger att alla vänder sig om. Ja. När man hör Clark, vad tror de tror då? Nej, men de tror ju att man är någon jävla blandning mellan Pippi Långstrump och Al Capone. Det har jag sagt förut. Så det är liksom, jag finns inte riktigt i verkligheten. Mm. Du, det är ju också en fiction-berättelse verkligen, Netflix, som handlar om dig och ditt liv baserat på dina böcker som du har skrivit själv. Det är 2 delar som finns. En tredje ligger fortfarande i manusform. Eller? Ja. Och det här är en kille som spelas av Bill Skarsgård. Mm. Som låter som du och ser ut som du, men han rör sig och så vidare. Det, så långt är du med. Ja då. Men sen är det ju rätt skruvat. Men det handlar ju om en person som, en man som går rakt igenom murar, klättrar över murar, rakt igenom fängelseportar, älskar att vara på rymmen, massor med brudar och sex. Och så är det ju bankrån förstås. Ja, också. Stämmer den här bilden? Nej, men jag hade redan bestämt mig innan. Och inte. Jag insåg att det skulle vara jättesvårt för dem att göra en sann berättelse på alla delar. För det är mycket komplicerat många gånger, vet du, saker och ting som händer. Då ska det förklaras varför och så här. Och då, jag insåg att det är lika bra att köra mitt i vägen. Och så lite Hollywood-blandning. Och skita i att det stämmer eller inte stämmer. Mm. För att i det stora hela så, ja, någonstans där. Men alltså, exakt är nästan ingenting. Nej.